Nu lämnar vi Tres och vi ska passera stränderna i Tres. Det är Santa Lucia, en fin restaurang. Nu på en gång börjar Tres stränderna som är långa, många kilometer runt ön. Och det här är igen min Emma. Hej! Och den där är igen Daniel och Nonna. Nu fortsätter vi. Folk har börjat bada. Det ska vi se lite. Nu kan vi vända. Daniel. Stränderna har börjat. Och vår båt kör iväg. Kör. Så. Det här är en jättefin villa. Marianne. Jag kan inte se Marianne. Vad heter villan? Villa Riviera heter det. Nu går vi dit. Nu kör vi vidare. Vänd. Håll i. Att vi kan vända. Och vi ska hålla dig. Stränderna fortsätter oändligt, så långa. Och olika stränder. Man får välja vad man vill ha. Är det sand eller sten? Fina stenar runda. Med mycket skog runt omkring så man kan sitta i skogen. Snart kommer vi till ett litet kapell. Där är före detta restaurang Dalmatia. Och nu är det ingenting där. Snart passerar vi kapellet. Här har vi gått. Och den där har vi lämnat efter oss. Det är Tres. Ja, vår fina Tres. Och det här är kapellet. Och sen fortsätter stränderna på en gång. Det är många som cyklar här också. Alltid. Efter kapellet kommer Shumica, mycket känd restaurang med god grill, mat, spelningar på kvällarna i skogen. Det heter skogen, Shumica, lilla skogen. Stranden är jättefin som vanligt. Och det heter Träsviken faktiskt. Det är någon som simmar där. Kraulstilen heter det. Och det här är en liten café, ett litet café som har bästa rockmusik hela tiden. Det är en före detta DJ som håller restaurangen. Och Daniel åkte inte båten med oss. Sen kommer en fin strand. Hotel Kimens strand. Där kan man Här har vi gått. bada i lugn och ro. Här har vi gått. Ja, visst. Och vi promenerar varje dag den här sträckan från stranden. Se bort Daniel. Det är ganska tidigt men det är ganska mycket folk på stränderna. Och där uppe i skogen
I skogen ser man hotellet, Hotel Kimmen. Hallå, hej Daniel! Och Daniel tittar på alla lekheter på stränderna. Så vackert är det. Stränderna fortsätter oändligt. Vi kommer aldrig till slut. Och efter de här stränderna kommer ett fint café. Lanterna som man sitter, dricker sin cappuccino och ser havet åt varje håll, alla håll. Där uppe finns det en stor camping. Någon har campat tidigare i flera år i den campingen. Där kan man se lite, ja, lite containervillor som man kan hyra ut. Mycket fina. Och sen ser man husvagn och tält och allt möjligt. Nu kommer vi till en liten hamn i campingen och vi ska ta emot nya resenärer. Det blir många idag. Nu åker båten Vi närmar oss till lilla hamnen och det blir många resenärer idag. Blir det på båten som åker med oss. Vi blir sammanlagt 90 stycken. Där ser man camping i bakgrunden. Stor camping. Flera tusen campare kan campa samtidigt i campingen. Snart ska jag sluta den här videon när vi närmar oss till hamnen, lilla hamnen. Det är en liten kaj som vi ska Jag vill inte åka båt. förtöja en stund, ta emot nya resenärer. Sen ska vi åka vidare på en lång fin resa. Och sen åker vi. Så nu ser man lite camping där i bakgrunden. Och lite där också, från båten. Camping är stor och fin. Så. Och mitt emot, Dido har simmat över det här viken som är förbjudet, men han har gjort det i alla fall. Dido tramsar ibland också. Och den där är långt bort, Vallon heter den. Och nu är vi, det kommer nya resenärer på båda, många resenärer som kommer med en fin restaurang, camprestaurang i bakgrunden. Så nu ska vi sluta det här fina videon med tältar och husvagnar och så. Hej då!